förts, men än så länge så finns inga misstänkta. Nu kommer protesterna mot förslagen om hur Slussen ska byggas om. En grupp kvalificerade personer inom bygg- och arkitektbranschen har tagit fram ett eget förslag som kallas Knutpunkt Slussen. Men Slussens projektledare, han ratar förslaget. Så här vill Knutpunkt Slussen att den nya framtida Slussen ska se ut. Istället för Citybanan vill man ha ett tredje pendeltågspår, ett utsiktstorn och en gångväg mellan Slussen och Gamla stan. Utgår mer ifrån människan, att vi ska få en tystare miljö, vi ska få mer trivsamt, vi ska få en gångväg ifrån söder, en förbindelse med Riddarholmen och kunna utnyttja den kultur som finns där. Du har ju lagt 5 förslag redan, duger inte något av dem? Jo, det gör de säkert, men det är dumt att bygga någonting som är sämre och dyrare. Vi har ju konstaterat att vårt förslag är 10 miljarder billigare. Knutpunkt Slussen är kritiska till att deras förslag inte har, som de menar, tagits på allvar av staden. Så här ser istället de 5 förslagen ut som presenterades för en vecka sedan. Förslag från stora internationella arkitektfirmor. De arkitekter som nu har haft möjlighet att ta fram det här, de har ju haft en begränsad tid på sig och inte fångat egentligen själen. Vi har ju allting från mulle till en bättre park till en utsiktsplats för att kunna se Stockholms skönhet, förstå kontexten av öar och vatten. Och det tror jag inte riktigt att man har fått till sig ifrån Frankrike och andra sidan. Stadsbyggnadsborgarrådet Kristina Alvendal vill inte svara på några frågor om Knutpunkt Slussens förslag. Men stadens projektledare menar att man visst tittat på förslaget men ratat det. Bland annat för att det inte har kapacitet för dagens biltrafik. 2 män, 22...